Här kommer lite blandade klipp från Sydkorea som jag inte tyckte passade in någon annanstans, men jag vill ändå visa. Det är ganska mycket klagande för min del. Sorry. Jag vill bara påminna om att jag mådde inte så bra under den här tiden och var väldigt trött, så det är därför. Ja, men vill ni inte höra mig klaga så hoppa fram 6 minuter i klippet. Och annars så är väl det här det sista från Sydkorea tyvärr. Så vi får se när det blir lite mer Kanada-vloggar. Men enjoy! Jag är så jäkla trött på det här just nu. Idag skulle jag gå ut och äta på en mexikansk restaurang med mina kompisar. Och ja, jag skulle göra om 5 minuter, men jag får banga ur för jag mår skitdåligt igen. Hade en hyfsad morgon ändå. Jag gick till läkaren, fick tabletter för migrän och för magsmältning. Så hoppas det hjälper då. Om jag är sådär typisk sjukvård här. Ingen så här, hur mår du, hur känner du dig, vad mentalt går det? Inget sånt, utan bara, här får du tabletter, ät dem. Ja, okej. Men jag tror att det är luften som gör mig illamående. Och då bara, nej, ät de här. Så du menar att jag ska äta de här i vadå, 4 månader? Skulle jag inte tro det? Jag, som jag har sagt tidigare, jag har ingen ork alls. Och idag började magen också jävlas med mig. Så nej, det är så himla tråkigt. För normalt sett, ni vet, ni som känner mig, när jag kommer till en ny stad, jag vill se allt, jag vill göra allt, jag vill gå på allting. Och nu så bara orkar jag ingenting. Jag skulle bara vilja ligga i min säng här hela jäkla tiden. Och det är så irriterande. En stad liksom, det finns hur mycket coolt att göra som helst. Och vill jag göra, ligga på rummet. Jag vill faktiskt bara hem nu. Jag är trött på det här. Jag är trött på att må så här. Och jag är jäkligt trött på att hela tiden måste begränsa mig för att min kropp bara inte mår bra. Nu har jag varit här i faktiskt... Ja, idag har jag varit här i 3 veckor. Och jag tror att jag mådde bra de första 2 dagarna förutom jetlag. Så dess så har jag bara mått skit. Men grejen är, det står nu att luftföroreningar inte ens är så farliga. Om man tittar på apparna, så jag vet inte vad som händer. För ofta så mår jag lite bättre på kvällarna. Men inte idag. Så vi får se hur många sådana här helvetesnätter vi ska ha innan vi... Eller helvetesdagar vi ska ha innan vi ger upp. Jag är väldigt nära där nu, om vi säger så. Väldigt nära. Hemma. Och är så mentalt slut. Alltså jag kan inte vara ute. Magen bara går runt på mig och jag är så trött. Alltså jag är helt jäkla slut i kroppen. Jag bara hoppas att jag kan få någon liten nap nu innan jag kan äta mat. Jag är så trött på det här nu. Jag har ingen aning. Jag är så trött på att vara trött. Jag blir väldigt glad när jag kommer ihåg att jag har tacos från igår kvar i kylen. Så jag i alla fall inte gå ut något mer idag, utan nu kan jag bara vara här inne. Ses en annan dag. Precis kommit tillbaka från min favoritlektion som är ethnic conflict. Och den är så himla rolig och det är så mycket coola människor där i. Men jag har missat så mycket för att jag inte kunnat gå på lektionerna. Men ändå, det är en jätterolig diskussionsgrupp och jag gör verkligen allt jag kan för att gå på dem. Men den ligger på 4:e våningen. Och kön till hissen är alltid typ så här 7 meter lång. 7 meter. 700 mil lång typ. Den är väldigt lång, så man får alltid gå. Och idag när jag gick upp så var jag nära på att svimma. Kroppen mår inte bra.
Men jag kommer sakna den här kursen så jäkla mycket om jag vet det, jag bara har den. Det är så mycket coola människor där och där får man faktiskt prata med koreaner. Annars är de ganska rädda för det, men de här är bra på engelska. En cool grupp jag är med i. Bra lärare som pratar superbra engelska. Men alltså, nu måste jag lägga mig och vila ett tag innan jag går till nästa lektion. Den är inte förrän 2 så jag hinner äta så däremellan, men min kropp är så trött. Jag orkar ingenting. Idag var jag i alla fall lite mer mentalt med för jag har sovit hyfsat i natt. För skolan började sent, annars så brukar de väcka mig tidigt. Men ja, idag har jag sovit hyfsat. Så jag var mer mentalt med, så då var det roligare också. Men ja. Det är rätt tufft. Något annat kan jag inte säga. Det här campuset är så jäkla fint. Jag har lite problem just nu. Det är mycket som får mig att vilja stanna. Och det är väldigt mycket som får mig att vilja åka. Annoying. Choices. Seoul is so freaking cool. Flat escalator that leads up to not flat escalator. Det där är alltså sjukhuset stod på. Shaved ice just for me, but I feel like Evie has to help me because Nothing to do. this is huge. Yeah, you have to sacrifice yourself. I can do that for you. Oh, As a True. As a good friend. true friend. Jag har nu officiellt tagit beslutet om att jag måste avbryta mina studier. Just nu har jag mindre migräner, men har fortfarande väldigt svårt att hitta mat och behålla maten i systemet. Jag försöker äta vitaminer, men det har inte riktigt hjälpt heller. Och fortfarande problem att sova. Och en konstant känsla av att jag ska svimma. Den är jättekul. Nu är det ett lov här snart. Det är lov måndag till onsdag. Så att jag känner att jag är tvungen att säga det nu. För jag har planer att åka hem den 28, för då finns det billiga biljetter. Vilket bara skulle ge mig en dag och hoppa av annars. Men nu har jag tagit beslutet, så nu börjar de. Så idag har jag bett för internationella kontoret och dormitory där jag bor. Alla är jättesnälla och jätteförstående och det verkar funka väldigt smidigt. Vilket är väldigt skönt, för jag känner mig så jäkla elak. Det är så många som har lagt ner så mycket tid och liksom, det är en sån jäkla process för en utlandsstudent att komma till ett annat land, så att jag känner mig väldigt elak att många har lagt ner mycket tid och till och med pengar på mig och jag måste avbryta. Men samtidigt känner jag mig så jäkla lättad över att jag ska få åka. Jag har det väldigt kul här och de dagarna när jag faktiskt orkar. Jag orkar typ en aktivitet om dagen. Sådär, så att jag har gjort lite grejer. Och jag har kompisar här som jag kommer sakna väldigt mycket. Men det ska bli så himla skönt att få åka härifrån och kunna äta ordentligt. Och förhoppningsvis, alltså jag vet ju fortfarande inte vad som är fel med mig. Jag bara antar att det är luften jag inte tål. Vilket gör att dagar går upp och ner. Är jag ute mer så mår jag ofta sämre. Så har jag riktigt otur så fortsätter jag lära när jag kommer tillbaka. Men jag hoppas inte det. Jag känner bara att jag kopplar ihop det med att när jag är här så mår jag dåligt. Det här med att jag inte äter,
det är ju automatiskt här. För det är svårare för mig att äta mat här och den västerländska maten är så jäkla dyr så jag kan inte äta västerländsk mat under hela tiden jag är här. Det går inte. Så ja, det är lov snart. Jag har några planer för lovet i alla fall som jag förhoppningsvis orkar. Och det bästa är att min förrättare ungkompis Evi också stannar för lovet. Så hon åker inte bort till Busan som var min plan från början. Att åka till Busan och spendera dagarna där vid Varshavet. Så vi ska hänga lite grann här omkring och göra lite mindre dagsturer istället då. Vilket är skönt för nummer 1. Det är lite jobbigt för mig att vara ute själv för att jag är seriöst orolig för att jag kommer svimma en dag. Så det är skönt att ha någon mer med mig. Och så sen att jag inte sitter här helt själv genom hela lovet då. Nej, så det känns bra. Väldigt skönt att processen är igång. Beslutet är taget. Det känns bra. Jag tror inte jag kommer ångra mig för att jag vet hur jag mådde. Jag kommer väl absolut ångra att jag inte fick alla upplevelser i så som jag ville. Men ja. Det känns bara väldigt skönt att få komma hem. Eller hem. Jag har ju faktiskt kommit in. Jag har ju varit smart ändå att nu när jag har känt att jag inte orkar så har jag sökt kurser i Sverige. Så jag har kommit in på en distanskurs som redan börjat så att jag kommer börja plugga den. Vilket innebär att jag inte har några lektioner i Sverige för en vecka 45. För jag har kommit in på 2 andra också så jag läser fortfarande 30 poäng. Jag är så himla glad, jag är så himla nöjd att jag lyckades lösa det så att jag inte blir utan både pengar och saker att göra. Anywho, så att jag kommer tillbaka till Sverige vecka 45 för att i och med att jag läser på distans så tänker jag åka till Peter i månaden. Och vila upp mig. För jag har ingenstans att bo. Förrän sista januari. Så hej mamma. Jag kommer vecka 45. Så jag ska åka till Kanada och plugga därifrån på distans fram till vecka 45. Och då åker jag hem och då läser jag mer än heltid. Under den tiden. Så det känns bra. Det känns bra. Bra kurser. Allting löser sig väldigt bra under omständigheterna. Som sagt, jag blev ju tvungen att ta beslut ganska fort för att jag skulle kunna ta möjligheten att flytta hem. Och jag liksom hade väl allt som plan B då, att jag tittade på kurser och så. Alltså, jag får ju söka i alla fall med tanke på att jag måste avbryta. Och allting löser sig. Thank you, thank you, thank you. Så ja, så är planen just nu. Jag ska åka hem. Ish. Just nu går det väldigt upp och ner för mig. Idag är en dålig dag. Men jag måste gå och handla kvarg, annars så överlever inte jag nästa vecka. Så ja, after Soul Station. Jag handlar i alla fall på Lotte Mart. Vilket brukar vara helt galet på fredagar, så vi får se hur det blir idag. Det var så tung luft idag så att jag är helt slut. Men det är väldigt skönt att jag ska bara handla, det är det jag ska göra idag. Så ska vi laga mat hemma så att jag faktiskt får lite bra mat också. Så, då var dagens äventyr klara. Jag kommer inte orka mer än att gå till affären. Det räcker gott och väl. Jag måste säga att jag hatar verkligen att gå till mataffärer i Korea. För det första, jag tycker inte att de har någonting. Jag vet inte vad jag saknar, men jag tycker inte att de har någonting. Det är väl antagligen för att jag inte är härifrån. Och så sen, frukt och grönt är så dyrt. Jag köpte clementiner, ganska många, men ändå. Den här kostar mig 90 spänn. Varför vet jag inte. Det är samma vindruvor, också jättemycket. De slår verkligen in alla frukter
separat i typ allting. Så alltså Asien, när det kommer till plast, sugrör, alltså de måste stå för hälften av all våran plast, vad säger man? Plast i naturen, plast waste. Plast på allting. Vilka du skulle hata det här om du var här. Och alla skillnaden mellan Korea och Japan, i Japan så är de väldigt respektfulla mot varandra. Vilket de är i Korea också, men när det kommer till knuffas och grejer. Alltså äldre personer, gärna så här, ja, äldre män och kvinnor, de nästan tacklar igen när de ska fram. Folk springer på varandra, det är ingen som ber om ursäkt för liksom, de lever ju så tätt in på varandra så att det är liksom vardag för dem, men för en som inte var med det så känns det bara extremt otrevligt att hela tiden behöva bli knuffad på och buttad och de knör, som vi säger i Värmland. Det är väldigt irriterande. Och speciellt när man är trött och mår dåligt. Och idag har jag haft lite så här, inte mått mitt bästa. Så då är det jättejobbigt. Så jag kommer verkligen uppskatta när jag kommer till Kanada och när jag kommer till Sverige att jag får lite space igen. Jag gillar inte helt mataffärerna i Kanada heller. Jag är väldigt hemmakär när det kommer till mat. Men det är i alla fall bättre. Och där kan jag faktiskt laga mat själv. Och det tycker jag är jätteskönt. Vi har ett kök här som vi ska försöka ros på ikväll. Men det är lite intressant. Så vi får se om det ens går. Men jag har ju köpt mat på Ikea så vi ska försöka få ihop lax och potatismos ikväll. Det låter bra. En sak jag dock tycker är väldigt coolt är det här. Plastpåsarna har flärpar här. Så när det regnar eller om du har mycket, då knyter du bara ihop dem. Så är det liksom lättare att skydda mer. Det är coolt. It's the small things in life. I alla fall, nu ska jag försöka beställa en svensk bok till Kanada fast jag bara har koreanskt nummer. Vi får se hur detta går. Det jag tycker är väldigt jobbigt dock med och den här tiden nu, för nu har jag en vecka innan jag åker hem. Jag trodde att det skulle ta en lång process och avsluta mina studier, men de gjorde det på 10 minuter så det var ingenting. Så nu har jag bara en vecka när jag inte går i skolan eller någonting. Det är lov här dock, måndag till onsdag. Det är fredag nu. Men jag har ju faktiskt börjat på en distanskurs. Men jag har inte boken så jag kan inte göra uppgifterna. Annars hade det varit perfekt att göra nu. Så jag har liksom bara dödtid nu. Vilket är jäkligt törligt. Men så fort jag får boken när jag kommer till Kanada då är det plugg som gäller igen. Och det ska bli så jäkla skönt. För jag har varit så himla omotiverad här. Och jag ber till högre makter att jag mår bättre när jag kommer till Kanada. Gör jag inte det, då blir det väldigt intressant. Men jag hoppas att det är som jag tror att det är luften, luftfuktigheten, jag vet inte vad det är exakt. Men alltså att det är det här som gör att jag mår dåligt. Maten vet ju definitivt en faktor. Men om det är mer också. Så det ska bli väldigt skönt att komma tillbaka till sitt vanliga själv igen. För här går det väldigt mycket energi för ingenting. Men så är det. Man vet ju inte förrän man provar, eller hur? Så ja, live and learn. Nu har jag officiellt papper på att jag har slutat på EVA. Och jag ser jättemycket fram emot att lämna Korea. Kommer dock sakna det här. Det här är nog ett av de vackraste campuserna i världen och jag är väldigt lycklig över att jag har fått vara här och sett det. Och jag är extremt lycklig över att få härifrån. Both sides. Okej, jag har precis fått tillbaka på hyran här för att jag ska åka härifrån. Och det är ungefär 5 000 kronor. Men i och med att det är som det är här i Korea så är det den här högen med pengar jag har fått tillbaka. Och jag måste bara göra pengaregn. Jag vet att det är skitklantigt, men jag måste. Jag är ledsen. Så, ja. Jag ska bara se till så att jag inte åker överallt. That would not be fun. Men jag måste göra pengaregn.
Okej. Det var inte så bra som jag trodde. Det har jag prövat i alla fall. It's good. It's very good. Oh, it's chocolate, yogurt and strawberry. Sista gången jag är i ECC, antagligen. Lite sorgligt. Jag ska säga det känns faktiskt väldigt skönt att få åka härifrån snart. Jag har gjort väldigt mycket av det jag ville göra. Förutom Everland, för att jag vågade inte riktigt det med tanke på min hälsa just nu. Så vågade jag inte ge mig upp en massa karuseller och grejer. Vilket känns väldigt törligt, men man vet aldrig. Kanske kommer tillbaka. Nu ska jag bara gå in i kyrkan och kika där innan jag går och fixar mitt rum igen. Tydligen får man inte gå in i kyrkan efter Chapel closed. Så vi får se om vi kan hitta en kyrka på flygplatsen eller någonting. Annars så var det väldigt svårt den här gången. Kanske finns någon i Honda också, vi får se. Löser sig. Frågan mig inte hur det gick till, men jag fick ihop de här två. Jag är inte helt säker på att den här kommer att vara hel när jag kommer fram, för jag har verkligen kämpat och dragkedjan är verkligen maxad. Men jag ska köpa en band till den här så att jag får lite extra runt sig för säkerhets skull. Ja. Men gick det. Skönt. Jag ska bara dammsuga, sen drar vi härifrån. I'm leaving Evie now. It's sad. It's really sad. Yeah, we'll live close in like a year or so. In a year we can like keep in touch. Hejdå! Precis kommit igenom all security och grejer och checkade in väskorna. Jag var tvungen att köpa en returbiljett från Kanada bara för att de skulle låta mig komma igenom. Så jag spenderade lite mer pengar än normalt, eller vad jag tänkte, men så får det ju bli. Hellre det än att man har problem med kanadensiska customs, för de är inte så jättetrevliga att göra med så sätt. Så nu ska jag hitta någonting att äta. Och sen ska jag även försöka se om jag kan växla in mina pengar någonstans. Så jag ska roa mig här ett par timmar. Planet är lite sent också. 10 minuter någonting, så det går bra. Så efter 10 timmars flyg så är jag nu i Vancouver, vilket är en jättecool, fin flygplats, lite snygg.
Inte sovit någonting, så jag har varit vaken i 20 timmar än så länge. Ska sitta här i 5 timmar innan jag åker till Toronto. Jag inser att när jag flyger hem sen i november, då har jag flugit ett helt varv runt jorden på bara 2 eller 3 månader. Kan jag inte räkna just nu, jag är lite trött. Coolt i alla fall.